Jag skulle vilja beställa en elcab från Baba Jan till Vita Bergsparken. Okej. Okay. Och jag betalar med elcoin och då betalar man ju med halva priset. Då åker man för halva priset. Är det öppet här? Ja. Ja. Åh, ni är redan här. Wow. 10 sekunder. Uff. Ja, absolut. Det är fantastiskt. Ja, okej. Tack. Hej. Vem är han? Kameramannen. Jaha, okej. Okay. Du har en egen kameraman. Ja. Ska han med? Ja, han ska med. Ja, ja, nu får du berätta vad det här med Elcab och Elcoin. Ja, men det är ett nytt bolag som kommer ta världen med storm. Om det är bara en tidsfråga. Så det är större än de här jävla slappna. Så det är första taxibolaget med megavaluta? Absolut. EHL-coin kan man betala med. Man kan betala med cash, kreditkort. You name it, liksom. Schysst. Inte Natura har vi inte kommit så långt, men... Visa hemsidan. Ja, inte än. Inte än, men snart. Det är mycket utveckling för det. Ja, så där ser hemsidan. Det är bara en exempelsida än så länge. Men det är min kära vän Simon som har utvecklat den här sidan. Simon Blomqvist, ja. Det är på gången app. Det är på gången app i... Oj, här blir det gult. Elcab tar gult också. Vi tar gult också. Ja, vi tar gult också. Nej, grönt bara. Och vi erbjuder högsta möjliga service till bästa kunderna och vi är störst i Stockholm. Nej, jag skojar. Vi är för närvarande minst i Stockholm. Men vi är mest. Vi kommer att växa som en explosion. Som gräs. Ja, det är bara en tidsfråga innan det finns en Elcab bakom varje hörn. Vi skulle kunna köra en reklamfilm här inne i bilen också. Ja. Där skulle du kunna hoppa in och så sitter jag och ser hur det ser ut. Mm. Det blir en bra. Ja. Wow. 777. 777, åh fy fan vilken tur. Turbil. 66677. Bra va? Hallå, ska du backa eller köra fram? Jag har tur. Ja, hur var det på Baba Jan då? Jo, det var kul. Chippo var där, bästa DJ:n i stan. Ja. Baba Jan var ju där, gubben. Vad ska du göra i Vita Bergsparken då? Jag ska träffa några vänner. Ja. Ska vi ha picknick? Ja, nice. Ja, men då kan du ta med dig maten som men jag har i bakluckan. Men det blir bara veganmat. Ja, men det var ju det du beställde, så det fixar det till dig. Bara massa grönsaker. Perfekt. Typ tofu och... Nice. Tofu, alltså det var så grillad tofu, grillad paprika. Du vill ju ha därifrån guldapan. Man heter. Ja, guldapan också. Vänta, svänga höger här så kan man nog köra upp i lite där. Så kunde man hade djur på bilen. Snälla sådana djur på bilen och sådana lyftsna kran som man kunde lyfta upp den. Du vet, såhär, ja, så man bara kunde så här upp i parken liksom. Du hade ju beställt biljetter också till ikväll på klubben. Du vet, ja, vi gör via. Vilken klubb var det nu? Jag kommer inte ihåg. Ja, det var ju säkert Slakthuset eller The Baser eller Easter. Ja. Det är standard. Roff eller Bansch eller... Går det bra att bli avsläppt här eller? Ja. Det är perfekt, det är här jag ska möta om 10 minuter. Så var det så kul då? Åh, tack så mycket för att ni var här i så god tid och att ni var så trevliga och hjälpsamma på alla sätt och vis. Ja, men det är som, jag skulle faktiskt vilja anställa er som terapeuter också. Ja, men det kanske vi kan erbjuda i framtiden. Varför inte? Ja. Bra idé. Tack. Fick man ett rök på köpet? Ja. Tack så mycket för hjälpen. Det var allt bara klart betalt. Och... På er sida? Ja, det var lika stort när jag på min sida. Tack, ja, tack. Precis. Oj, hej då! Ja, det är så här det funkar på Elcab. Allt går som smått. Cut.